Nästa, en rät linje L har m är lika med 8 och är parallell med linjen y är lika med 6x minus 9. Bestäm en ekvation för linjen L. Så har vi y är lika med kx. Därmed 8 är det ju. M är ju 8. Och sen såg vi att de ska vara parallella, så de måste ha samma k-värde. Så k-värde för den här linjen är ju 6. Så det måste vara y är lika med 6x, och därmed